Figma. Alla UX-designers älskling. Tills dagen Figma köptes upp av Adobe. Hej vänner och hjärtinnerligt välkomna till dagens video. Idag kommer vi gå igenom lite tips, lite tricks, lifehacks kanske man till och med kan kalla det i Figma. Figma kommer att vara en återkommande serie här på kanalen, så ni får gärna prenumerera om ni tror att Figma-tips kan vara någonting för er. Vi kör igång direkt tycker jag. Tips 1. Figma kanske mest känns som ett program där man skapar pixelperfekta interaktiva prototyper. Men Figma är faktiskt väldigt bra att skapa wireframes i också. Wireframes är en väldigt viktig del i UX-processen eftersom att det är en av de väldigt få tillfällena du får möjlighet att testa konceptet av någonting snarare än själva designen. Detta eftersom att så fort du visar en användare någonting som är pixelperfekt så kommer de automatiskt att börja fokusera väldigt mycket på designen. Men det är ju inte alltid det man vill testa. Därför är det viktigt att wireframes har en enkel och nästan lite billig känsla. Ni kanske känner till Wireframe Library i Miro, som är ett lättanvänt och väldigt effektivt sätt att bygga sina wireframes på. Nackdelen med att bygga sina wireframes i Miro är dock att Miro har ju inte många av de smarta layout-verktyg som Figma har, som autolayout till exempel. Om man vill bygga sina wireframes i Figma så kan man börja med att rita dem på papper, som jag lite snabbt har gjort här. För att snabbt få in sina skisser i Figma kan man, om man har Mac, gå in i Finder, högerklicka, klicka på importera från iPhone, sen klicka på ta bild. Sen så tar jag bara mobilen, riktar den mot skissen, klickar för att ta en bild, sen klickar jag på använd bild. Då förs den automatiskt över till datorn. Och då kan jag ta den filen, dra in den i Figma. Då dyker den upp så här. Nu när jag har skissen här i Figma så kan jag högerklicka på den. Och sen kan jag gå ner till plugins. Och så kan jag klicka på find more plugins. Och så kan jag söka efter Trace Image BW. Och sen om jag klickar på Run, då öppnas pluginet. Och ett threshold på ungefär 140 brukar vara lagom. Därför kan jag klicka på Place Traced Vector. Och när jag gör det så får jag upp den här vektorversionen av min skiss. Och om jag dubbelklickar på den så kan jag se att skissen är nu redigerbar. Det jag ska göra nu är att jag ska dela upp de olika skisserna i separata komponenter. Det gör jag genom att markera dem en åt gången. Och sen klickar jag på kommandokringla X, eller om du har Windows, Ctrl X, så att den försvinner. Sen så klickar jag på Escape och så klickar jag på Command på Mac eller Ctrl på Windows, V för att klistra in den igen. Och när jag har gjort så för varje beståndsdel ser det ut så här. Då kan jag klicka på det översta lagret och sen hålla ner Shift och klicka på det understa lagret. Och sen kan jag ta de här lagren och dra upp dem ur framen. Sen kan jag ta bort den här framen genom att klicka på delete-knappen. Som ni ser de ju lite konstiga ut nu, vissa av dem. Det enda jag behöver göra är att markera dem. Och sen gå till fill och ta bort fillen. När jag har gjort det då går jag till stroke, klickar på plus, inside och ändrar det till center. Sen drar jag upp thickness till ungefär 8. Det jag kan göra då är att jag kan högerklicka på dem och sen klicka på Create Component. Så nu när jag har mina skisser som redigerbar vektorgrafik i komponenter så kan jag börja bygga min design och använda Figmas alla praktiska designverktyg. Det här behöver du ju bara göra en enda gång. Sen kan du ju återanvända de här wireframesen för all framtid. Och det finns flera fördelar med att göra på det här sättet. För det första så behåller du ju den här enkla, lite billiga känslan som man vill ha i wireframes eftersom att de är handgjorda. Samtidigt som du kan dra nytta av Figmas alla olika praktiska designverktyg. Detta gör det även väldigt enkelt att iterera dessa wireframes om du snabbt vill göra designändringar. Och eftersom att du har ritat wireframesen själv kan du få exakt vilka wireframes du vill. Tips 2. Vi har alla någon gång varit där. Man sitter inne på sitt kontor och funderar över hur man kan göra samarbetet med sina systemutvecklare ännu bättre. Och jag har en fantastisk lösning på detta. Vi känner alla till att man i Figma kan klicka på ett objekt och sen klicka på Inspect
för att få fram färdig kod för det objektet. Men om ni säger åt era systemutvecklare att skapa ett gratis konto på Figma och sen gå till Figma Community och sen söka efter det språk de använder. Jag tar ett enkelt exempel och söker efter HTML och sen klickar jag på plugins-knappen och sen kan jag till exempel klicka på free om jag bara vill ha gratis plugins. Så dyker det upp en uppsjö av gratis plugins som kan exportera ut inte bara enskilda komponenter utan hela frames och ibland även interaktioner. Jag kan inte rekommendera ett enskilt plugin för att på de ställena jag har jobbat på har det varit lite olika vilket plugin som fungerar bra till vad. Men jag rekommenderar att ladda ner kanske de 10 mest populära och sen testa vilket plugin som fungerar bäst för just er. Att använda plugins istället för inspektpanelen kommer göra att utvecklarna sparar många timmars arbete och därför göra dig till deras nya favoritdesigner. Tips 3. Det här tipset kommer visa på vikten av att använda component variants istället för separata huvudkomponenter. Så det här tipset är kanske för er som är lite nyare till Figma. Här har jag en frame med 3 stycken komponenter. En komponent allra överst här som har 2 stycken component variants. Sen här nere har vi samma sak fast då är de här komponenterna skapade som separata huvudkomponenter istället. Om jag nu går in i prototypläget och tittar på hur den här skillnaden påverkar Smart Animate animationer. Överst så har jag den komponenten som har 2 stycken component variants. Och vi kan se att vi har 3 stycken sådana på rad här. Under det så har jag samma sak fast där är de här 2 separata huvudkomponenterna istället. Om jag då klickar här uppe och som vi tittar på översta sektionen först så ser vi att när jag klickar där så animeras den sektionen ut precis som den ska. Om vi tittar igen på till exempel den här lilla pilen här så ser vi att den gör en liten fin rotationsanimation också. Om jag däremot klickar på den här komponenten som använder 2 separata huvudkomponenter då kommer vi se att den animationen är konstig, den tonar in och den syns bakom de andra sektionerna innan den ens har expanderats ut ordentligt. Så stänger jag den igen. Och vi kan också se att pilen tonar in och ut och den roteras inte som den ska. Och så jämför vi det återigen med Component Variance-versionen här uppe. Pilen roteras som den ska och allt expanderas ut som det ska. Anledningen till att det fungerar på det här sättet är för att Smart Animate kan bara leta efter skillnader och animera mellan dem inom samma huvudkomponent. Se därför till att använda Component Variants genom att högerklicka på en komponent och sen gå ner till Main Component och klicka på Add Variant. Bonustips. Ibland får man ju en prototyplänk skickad till sig av en kollega. Men ibland vill man ju se vad som händer bakom kulisserna, bakom den här prototypen. Nu är jag inne i en webbläsare där jag inte är inloggad på mitt Figma-konto. Och vi kan se att jag är fast vid den här prototypen. Men om jag vill se själva filen så kan jag gå upp hit till länken. Så kan jag klicka där det står /proto. Och så kan jag ändra det till /file. Och klicka enter. För då kommer jag som ni kan se till själva filen. Trots att jag inte är inloggad. Och kan se vad som händer bakom kulisserna. Det här funkar så länge personen som äger Figma-filen inte har stängt av offentlig länkdelning. Vilket de flesta inte brukar tänka på att göra. Men det var allt jag hade att bjuda på idag vänner. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Ni får gärna prenumerera på kanalen om ni lärde er någonting. Vi ses i nästa video. Hej då!